var en jävla apparat att krångla. Kostar på sig designade jävla skärmbås. Det kan man göra om man fixar en fikaburk som funkar. Det verkar vara jävligt svårt. Du som är generaldirektör, kan du inte se till att vi får en fikaapparat som fungerar? Vad är det för fel på den där då? Ja, jag säger att den inte fungerar. Det är för fan ljummet, det rinner inte ut något nytt. Det är ingenting som funkar. Försök med kranen. Vad kan du? Har du lust att... Dessutom finns det bara en espresso eller cappuccino.